Så, varmt välkomna till lektion nummer 9 i introduktion till mjukvarukvalitet. Vi går igenom boken Clean Code. Och idag så ska vi prata om kapitel 8 och kapitel 9. Men jag tyckte att just de här två bitarna är ganska så dåliga att göra slides på, helt enkelt. Jag gjorde en slide. Ni ska strax få se den. Två kanske. Istället så tänkte jag att vi ska koda idag. Och kodning vet jag på föreläsningar. Jag kodar ganska mycket på föreläsningar. Och det kan vara lite svårt att hänga med ibland. Så säg gärna till om jag ska sänka tempot. Eller om ni behöver titta i, liksom, i någon speciell fil för att kunna förstå sammanhanget. Sådär. Jag förkodade det vi ska koda idag, igår. Och det finns några ställen som är ganska, vad ska jag säga, jobbiga eller så. Men jag tänker trycka upp koden på GitHub efteråt så ni kan liksom i lugn och ro gå igenom dem. De två kapitlen är kapitel 8 och kapitel 9. Och det första heter Boundaries och det andra heter Tests. Så ska vi se. Vi kan väl bara ställa den obligatoriska frågan och bara kolla så att det finns, så att ni hör mig bra där på distans. Medan vi tittar på den sliden, den första av de två slidesen som jag har gjort till den här föreläsningen. Så, det första kapitlet där handlar om boundaries, alltså gränsdragning. Och vad är det för gränser vi ska dra upp där? Jo, gränser mellan vår kod och någon annans kod. Så vi vill nämligen inte vara för beroende av någon annans kod i vår kod. Som vi redan sett så är vi väldigt petiga med hur vi skriver vår kod. Vi vill ha speciell namngivning, vi vill kunna skapa våra egna klasser, vi vill ha kontroll över vad som är publikt och privat. Helst så vill vi att all kod ska se likadan ut, för har man väl vant sig vid det där så vill man ju liksom ha samma enhet överallt då. Men vår egen kod blir inte så mycket till program om vi inte använder några form av API-er. Så då kan man ju börja fundera på att tredjeparts API-er vanligtvis betyder inte det även POP:s API. Alltså tredjeparts API-er brukar ju vara att det är någon annan än standard API-et som jag hämtar in till mitt program. Exemplen idag kommer jag hämta från standard API-et. Och det är mycket för att ni kommer behöva det. Men jag tycker att det stämmer väldigt väl överens med standard API för POP också. För det är rätt spretigt. Det verkar finnas flera olika standarder. Det är lite så här som någon har byggt med legoklossar ovanpå varandra så här. Och så har man liksom, väldigt många har fått säga sin sak. Och det finns inte liksom en gemensam vision i det här, utan det finns lite klasser och så finns det lite andra sätt att hantera saker på, funktioner, och de här funktionerna ibland returnerar de saker, ibland returnerar de felmeddelande, ibland skriver de felmeddelande någon annanstans, och finns i klasserna så skriver de felmeddelande ibland till olika variabler och grejer i de här. Så saker och ting hanteras på olika sätt, det finns inte liksom ett standardiserat sätt, så vi måste skydda oss mot det här helt enkelt. Men vi kan ju fundera på varför API:er ser ut som de gör och varför vi skulle behöva skydda oss mot dem. Och det här är ju bokens vision. Om ni tittar på den, jag ska inte kalla det Swiss Army Knife, för det är det absolut inte, utan multiverktyget som är ner till vänster. Så den som tillhandahåller ett API, den gör ju det till en, låt säga, en eventuellt okänd grupp programmerare med okända behov. De försöker lösa ett generiskt problem. Så det är inte liksom bara ett verktyg kanske, utan det är ett verktyg som ska kunna anpassas till många olika situationer. Och det gör man ju för att jag vill att mitt API ska användas av de här programmerarna. Det ska vara till nytta för många och inte bara för en person med ett specifikt problem, utan man kan lösa det här på många olika sätt. Och på sätt och vis kan man ju säga så här, den som tillhandahåller ett programmeringsspråk tänker också så. Jag vill skapa ett programmeringsspråk som kan lösa jättemånga problem, för då är det jättemånga som vill använda mitt programmeringsspråk, så blir det populärt. Så vi vill ha många användare och vi vill kunna ha liksom en bred applicerbarhet, generellt API liksom, som hanterar. Så det är därför jag visar den här multitoolen där. Liksom, det ska kunna funka till många olika grejer.
Men om vi tänker att vi har alla dessa saker utfällda och försöker använda den här prylen samtidigt, så kommer vi göra illa oss i handen. Så, och det kommer inte bli så himla snygga resultat heller. Vi som använder ett API istället då, på höger sida här nu, vi vill lösa ett specifikt problem. Och vi vill lösa det problemet på ett bra sätt. Så vi vill ha ett smalt fokus på API. Vi vill att det ska vara så enkelt som möjligt för oss att använda till just vårt problem. Så vi vill ha den här specialverktyget. Jag hittade inga roliga, men jag tyckte den var ganska roligt. En skruvmejsel som är rullad sådär. Det är säkert jättebra. Jag har ingen, det är kanske en standard skruvmejsel. Jag är ingen sån snickare eller så. Så jag har ingen aning. Men vi vill ha det specifika verktyget som funkar precis till vårt. Och helst hade vi velat ha det liksom i vårt språk, då, alltså i det här sättet vi skriver koden på. Det kanske ska vara klasser som kastar undantag, och det kanske ska vara speciell kodstandard på det här. Då. Så det handlar om boundaries. Så idag så kommer vi programmera, och vår programmeringssession kommer handla om just det här. Så min tanke är att vi ska implementera vad jag kallar för persistent storage. Alltså lagring av data som bibehålls mellan olika anrop och mellan olika användare, och eventuellt att vi startar om servern. Och vi kommer titta på två stycken API:er. Jag skrev API 1 av någon anledning, men jag hade nog tänkt att det skulle vara någon titel. Det första API:et är MySQLi. Och det är lite sådär, kan man säga, lite på väg ut, och PDO är lite mer populärt. Men jag valde det bara för att jag kan det API:et lite bättre. Och det kanske inte... Egentligen är de ganska lika. Och det, ni ser att det står inte MySQL, utan det står MySQLi. Och det där lilla i:et där tillför en hel del funktionalitet som vi vill ha. Och det andra är att vi ska använda filsystemet för att lagra samma data. Ja, det är mina slides. Så det är vårt mål. Just det. Sen har vi liksom tre stycken uppgifter här nu på något sätt. Dels så ska vi testa vår lösning på något sätt. Något smart sätt. Och sen så vill vi ju abstrahera vår lösning. Och vad var det med abstraktion då? Jo, vi höjde någon form av nivå. Så att det handlade inte om de här detaljerna längre. Det handlar inte precis om hur ett API fungerar. Utan det handlar om vad vi vill göra med API:et istället. Så vi måste hitta liksom en nivå där vi kan skriva våra funktioner som berättar precis vad som ska göras, istället för att skapa ett filnamn och trycka ihop data på något speciellt sätt i filen så vi kan få tillbaka våra objekt och så vidare. Och den abstraktionen som jag tänker göra, det är att jag vill kunna byta ut min implementation av filsystemet mot implementationen av databasen, så jag kan ändra på de här. Så jag kan byta sätt att lagra. För det kanske är så att om jag skapar min applikation, precis som den som tillhandahåller ett API här, så en tillhandahållare av en applikation vill också skapa kanske generell funktionalitet i den applikationen. Jag vill att många ska kunna använda det här verktyget som jag skapar, eller den här applikationen. Och därför så vill jag kunna konfigurera den då istället för att programmera som det är med API:erna. Konfigurera den till olika saker. Och det kanske passar vissa att lagra på fil, andra passar det att lagra i databas. Så därför vill jag kunna ha de här. Det kan också vara så här att, vilket vi kommer se, att det kommer vara en hel del kod i vår ena implementation och väldigt lite kod i vår andra implementation. Och det kanske är så att jag väljer att göra den med väldigt lite implementation först. Och sen vill jag väldigt snyggt kunna bara byta ut den där mot den kanske som har väldigt mycket kod men mer andra fördelar. Så låt säga så. Det är lättare, eller det ger mycket mindre kod att skriva till filen och använda en databas. I alla fall om vi ska göra all felhantering som vi lärde oss förra veckan. Så det var abstraktionen. Och sen så är det så här att vilket vi kommer se att det här MySQLi, det är liksom inte riktigt gjort på det sättet som
i alla fall jag vill ha det och som vi lärde oss om felhantering igår. Och det innebär att vi ska kapsla in det ett steg också. De här två sakerna tillsammans gör att när jag gjorde det här igår så insåg jag att det kanske inte är så himla lätt att alltid hänga med på var vi är och vilket steg vi är och vilket lager vi är. Men vi tar det lugnt. Ni berättar i chatten eller räcker upp handen eller berättar i pausen för mig att ni vill att jag ska recappa lite grann och ta det lite lugnt. Yes. Så tecknarna på er på campus är så här. Ta det långsamt, kör långsamt. Så. Eller så, det här fattar jag. Ja, jättebra. Och ni på distans, ni kan ju öva och skriva i chatten en gång. Så. Kan bara berätta att skriv långsammare eller om igen eller så. Yes. Fint. Det låter som en plan i alla fall. Jag tänkte att vi börjar titta på API:et. Och här är POP:s dokumentation. Spontant så gillar jag POP:s dokumentation. Den har någonting som jag saknar i en del andra språks dokumentation och det är att den har fokuserar mycket på exempel, mycket exempelkod och det andra det är att den låter användare eller POP:s community också lägga in kodexempel och berätta om quirks och saker som funkar och workarounds och deras egna metoder för att göra något liknande men lite bättre eller sådär. Så här kan vi se dokumentationen för MySQLi-klassen och den har ju massa liksom specifika saker för MySQLi. Vi kan se att det finns en metod som heter query som vi kan anropa för att köra en SQL-fråga helt enkelt. Och ja, hur mycket som helst. Och det sa vi ju, det var det breda API:et. Vi ska ta och när man börjar med ett nytt API, och ni kanske inte känner till det här API:et, jag känner till det lite granna, så kan det vara rätt bra att börja med att göra någon form av testapplikation. Vad är det liksom? Vi behöver utforska den här nya problemdomänen att använda det här API. Vi behöver förstå hur det fungerar. Och då finns det bland annat den som skrivit boken Clean Code, Bob. Det finns en kille som heter Messaros och så finns det en bok som heter Test Driven Development. Och någonting som de beskriver där, att om du nu har någon okänd variant och du behöver testa någonstans hur det här fungerar, du behöver liksom prototypa lite granna, skriva lite fulkod, inte behöva tänka på att vara så himla duktig hela tiden, så behöver du göra det någonstans. Och vad de säger då är att du ska skapa ett automatiskt enhetstest där det här finns. Nu har inte vi pratat speciellt mycket om de automatiska enhetstesterna. Jag har gjort någon sån här, jag skapar en klass, jag skapar en metod som heter någonting som liknar lite en testmetod. Jag använder lite assert och sånt och sen så skapade jag en instans av den klassen och såg till att konstruktorn anropade alla testmetoderna. Det är mitt API för testning. Det finns färdiga API för testning. Jag tänker inte kladda ner den här kursen med det just nu. Ni får såklart ta till er det om ni vill ha det. Annars kommer ju det i mjukvarutestningskursen sedan. Vi kommer inte köra så hårt med testdriven utveckling nu idag heller. Utan vi kommer ta det lite lugnt. Vi kommer skriva något litet test och så öva lite grann på det helt enkelt. Så det är ju i stort sett det första vi skulle behöva göra. Då, att vi behöver öva på det här någonstans. Och ett bra ställe att öva på det där är i vårt testramverk. Då. Så vi ska bygga upp det tänkte jag. Flytta den här till den andra skärmen. Om ni tycker att jag flänger mycket med musen så är det för att jag gör det. Det är så här att dels är jag inte van vid mushastigheten. Och sen har jag inte van vid tangentbordet. Och sen så det är ju någonting skumt med den här skärmen. Så man ser inte musen alltid. Helt enkelt. Okej. Det här är min övningsapplikation. Och i stort sett så här ser det ut när vi kommer vara färdiga.
den kommer lägga in ett gäng med städer i en databas och sen kommer vi hämta ut dem igen och sen så kommer vi hämta ut någon form av selection av dem där då. Så vi kommer ställa någon form av fråga. Men det är egentligen bara min övningskod för att inte vara helt oförberedd inför idag. Så vad vi gör är att vi skapar ett testramverk. Jag ska inte kalla det för ramverk, men vi skapar ett test helt enkelt. Och learning test. Det där var väl ett fint namn. Så vet vi i alla fall vad syftet är med just det testfallet. Och require once. En sån vill jag ha. Vi skulle kunna redan nu passa på att lägga dem i en underkatalog som heter test också för att särskilja vår implementation med testarna då. Om ni kollar i den här prepare så kan ni se bara på ikonerna här att det blev ganska många klasser till slut. Det är därför jag säger att det är nog lite svårt att hålla i huvudet. Så. Såklart ni kan hålla det i huvudet. Ni är ju inte så gamla som jag. Eller är ni? Så, vi ska skapa en sån klass och den ska ligga i den filen. Det kanske till och med är så att vi vill se till att vi inte blandar ihop olika saker så att vi vill skapa ett namespace för testerna också. Så. Det följer ju lite min kodstandard i alla fall. Att har jag en underkatalog så ska jag också filen som ligger i den underkatalogen heta i namespacet ska heta som den katalogen som den ligger i. Och sen har vi vårt test. Jag ska bara se så att vi skapade bara en sån instans där. Och jag tror att egentligen så räcker det med att ha det på det sättet. Jag kör det där som jag gjorde innan. Det vill säga att konstruktorn anropar ett gäng med privata testmetoder. Och så får det vara så det funkar. Det är i stort sett det här. Det som jag skriver nu. Det är det som ett testramverk sköter åt den. Att anropa alla testmetoderna på alla testklasser som ligger kanske i en katalog. Och att sammanställa resultatet och skapa lite statistik utifrån det då. Har ni använt testramverk? Ja, vad bra. Härligt. Okej, vad är det första vi vill testa då? Jo, vi vill testa att skapa en databas kanske. För det är ju rätt bra. Nu har jag MySQL i. Och eventuellt så är jag kanske osäker på om det är installerat. Jag är osäker på om det är igång. Så och jag är osäker på om det finns en databas i MySQL i också. Så jag har massas liksom frågetecken precis nu i början. Så därför så låter vi den här göra det åt oss då. Test. Create database. Skapar jag en privat funktion då. Kan inte skriva på det här tangentbordet. Test create db. Nu tänker jag ändra i den här redan nu. Should create db. Okej. Okay. Jag har ingen aning om hur man gör det här. Så det är ju det som är målet att ta reda på. Men jag såg att det fanns en metod som hette query i alla fall. Så jag bläddrar lite här lite snabbt för er. MySQL query. Jag orkar inte läsa allt det där. Så jag går ner till de här exemplen som jag tjatade om innan där. Och så tittar vi på den då. Okej, här verkar det finnas i alla fall. De skapar MySQL instans, skickar med en massa användaruppgifter. Och sen så kan det tydligen ske fel och det verkar lite som att okej, här finns något felnummer som jag måste kolla av då efter varje anrop. Och sen så kan jag köra en
MySQL e-query. Okej, men där verkar jag kunna skicka in min SQL i alla fall. Så det verkar ju fint. Och sen så skapar de. Det låter ju bra. Let's ta alltihopa. Så. Det där följde inte riktigt min kodstandard. Men nu försvann den också. Vi får se om vi får över den på rätt skärm. Jag vill ha den i full skärm så vi kan... Det är det här som är lite så. Äntligen. Okej. Localhost, ja, den finns i min Vagrant-maskin. Det har jag kollat upp då. Den brukar ju heta root. Men det är inte så himla bra. Nu vet jag faktiskt att i just den här... maskinen så heter lösenordet till root-användaren Vagrant. Men det där är inte så jättebra att skriva in i ett testfil, för det kommer jag committa upp sen. Och om det nu råkar vara så att jag ska köra den här koden inte bara lokalt utan på servern också, så vill inte jag ha de här användaruppgifterna. Dels vill jag inte ha dem på GitHub om jag råkar committa vad som finns på servern, så att jag avslöjar vad användaren heter på servern. Och sen vill jag inte ha dem hårdkodade i mitt test heller. Så jag behöver på något sätt skapa en mekanism som löser det här åt mig. Så mitt förslag är så här. Att vi skapar en klass. Och den klassen tänker inte jag låta ligga i test, utan den får ligga i settings. Eller den ska heta settings. Och sen låter vi det finnas några publika... statiska variabler i den helt enkelt, som får innehålla saker och ting. Och sen så kan vi committa in en i, nu ska vi säga så att vi får allting rätt, i GitHub då, om vi nu använder det, eller Git, där committar jag in en settings.pop.default. Och sen finns det ju en Git ignore. Vet alla vad Git ignore är? Vet ni på distans vad gitignore är? Nu tänker jag vänta in er, för nu får ni skriva någonting så att jag vet att ni är fortfarande med. Någon får skriva något. Vänta 10 sekunder på er. Jajamän, vad fint. Äntligen. Då ska vi se här. Så, gitignorar själva settings.pop, så att själva versionen där man verkligen skriver in uppgifterna, den ska inte finnas på Git. Så, men vi tar i alla fall den första parametern då. Och är jag osäker så kan jag gå till till dokumentationen igen. Första parametern är egentligen databasserver. Var ligger den? Den servern, så... MySQL host. Och sen MySQL password. Nej, user kommer först. Vet ni vad det lilla backslashet är för någonting? Root namespace, ja. Precis. Så har vi om långa rader. Okej. Om jag ska skapa en databas så kan jag inte berätta vilken databas vi ska vara i. Och då är det faktiskt så att tittar man noga i API så behöver man inte skicka med vilken databas vi är i. Och med databas, nu är det så att MySQL är ju själva databasservern som kör. I den så ligger databaser. I databasen så har vi tabeller. I stort sett är det så det kommer funka. Okej, vi ska connecta upp dem där. Nu är det långa rader här. Och det funkar inte jättebra när jag vill ha en smal editor då. För jag kör 720p. Så att trots att Bob inte vill det så kommer jag lägga de här sakerna under varandra. Så. Man kan alltid, om man är liksom intresserad av att köra saker, kan man ju alltid kommentera ut
raderna nedanför. Såg ni vad som hände nu? Det blev inte ett skit utkommenterat. Eftersom de har skrivit kommentarer på det sätt som de har skrivit. Så den här formen av kommentarer gillar ju inte jag i alla fall. Så jag tar bort den där. Vi har ju ändå lärt oss att kommentarer ska man inte ha i den här kursen. Eller? Sådär någonting, va? Och vi kan behålla slutet av metoden där i alla fall. Ja, redan nu så tycker jag att vi ska börja testköra det här. Som ni förstår så kommer det inte hända så himla mycket mer än ett felmeddelande. Men det där felmeddelandet tycker jag är bra och det guidar mig rätt. Om vi nu kan lyckas. Så vi ska gå till rätt URL. Så, vi hittar inte den. Ja, men fint. Spara den. Den heter ju inte så längre utan den heter test. Jag hittar inte MySQLi. Nej, det är för att MySQLi heter inte så utan det heter ligger i root namespace. Settings hittar den inte. Nej, det är inte så konstigt. Vi har inte skapat den än. Settings. .pop.default. Nu ska vi säga .gitignore. Eller hur? Och det är rätt bra att göra den här typ allra först för att sen kommer man glömma bort det där. Så räcker, va? Ni som är duktiga på git. Jag tror det i alla fall. Sen, nu ska vi se här. Oops. Git status. Git add minus a punkt. Ja, där har jag massa filer. Git ignore kommer in. Git settings.pop.default kommer in. Git commit minus m. Ja, vi struntar i att pusha. Sådär någonting. Okej, okay. Då kan jag börja våga skriva någonting i den här settings.default. Class. Settings. Den ska inkluderas. Ifrån denna, va? Require ones. Och då hittar ni ju inte den, eller hur? Och det är ju för att jag har skapat en default-variant av den. Jag gör så här. Jag är inte säker ens på att det funkar. Men det här ska vi inte spara. Nu ska vi säga, okej. Okay. Nu kan vi i alla fall koda vidare en bit. För jag vill nämligen ha in default-värden för de här parametrarna. Där det kanske står då liksom någonting som jag absolut inte har på servern. Men som ändå ger den som ska installera den här applikationen en möjlighet att göra det ut och förstå hur jag ska ställa in den. Vi kan... skulle kunna göra så här först. Nej, men vi gör det. Det blir så hoppigt. Jag är så ofta hoppig. Här har vi den. Skriver in den här. Man kan ha flera settingsfiler. Man kan ha en för varje liksom API eller vad man nu vill ha. Så.
Localhost avslöjar ju inte någon hemlighet för någon. Så någonting. Och den ska inte vara private utan den ska vara public. Det bara går automatiskt att skriva private static och ni vet ju varför. Det är de där strängberoendena som jag jämt försöker undvika. Okej, okay. Access denied for users replaced with DB username at localhost. Using password yes. Och det där är faktiskt ganska bra felmeddelande till den administratör som ska driftsätta det här sen. Att oj, jag har verkligen inte fått det där rätt. Den där ska vi göra. Det är någonting konstigt. Jag inte riktigt kläm på hur jag överför fönster. Jag måste nämligen ducka så här med fönstret. Jag tror att det misstänker att fönstren inte ligger riktigt som de ska göra i just nu. Men jag lägger till den där. Committar in den settingen. Nu råkar jag ha samma felmeddelande. Default settings finns nu inne då. Okej, okay. Då gör jag så här att jag skapar min lokala variant av settings nu. Och den kan vi ju kopiera. Localhost kan vi behålla. Den heter root och den heter vagrant. Och varför kommer det inte? Jo, för att jag require fel fil. Så. Titta! Yes! Nu fick vi inget felmeddelande. Och då vet vi inte om det inte funkar eller inte. Men MySQL hade ju petat ut någonting där. Det har vi redan sett att det gör där. Så vi behöver ju inte testa MySQL i. Det är inte det som är mitt syfte med mitt test. Utan mitt syfte just nu är ju bara att lära mig hur det hela ska fungera då. Så min tanke då för resten här nu, då kan jag vara rätt bra att outlina det på något sätt. Ta bort eventuell databas. Skapa en DB. Vad ska vi göra sen då? Jo, vi tar och skapar en tabell. Och sen så tar vi och lägger in data. Och det är kanske inte så att alla de här grejerna ska vara i samma test. Så. Men MySQLi query, fanns det ju någonting som hette. Om jag då skickar någon form av query till den. Kanske drop table. Nej, drop database heter den. Så kanske. Och jag tror man kan skriva drop if exist, va? Kan ni. Och det, ska det vara drop if exist database, nej, drop database if exist och sen databasnamnet tror jag. Så jag låter den så, vi provar det. Ja, det säger ju ingenting i alla fall. Vi kan ju titta på om det verkade vara så man gjorde. Ja, de kollade ju det här connection felet där innan det. Det har jag ju struntat i bara. Kanske ska ha med det också. Bara för säkerhets skull. Och då verkar det så att finns det ett connect-nummer, då är det ett fel, eller hur? I testterminologi så assertar vi ju oftast. Så. Om false är trippel lika med MySQL i R-numret, då är det något som har gått dåligt. Och sen till assert så kan man skicka med en parameter.
skulle vi kunna skicka med den där strängen som de har så fint bakat åt oss. Då kommer väl det här testet avbrytas ändå. Vi provkörde det där. Jaha, det råkar bli en... Vi tar och bygger om den där strängen. Connect failed, failed in. Om det är inte så, om den är skilt ifrån 0, så är det ju som felet genererats. Det är jag som missförstod. 0. Så va. Om connect-felet är 0, då är vi hemma. Då funkar saker och ting. Har vi något annat nummer där, då är det en felkod. Och såklart vi kan titta upp det här i API:et och så, men så funkar det. Så att om 0 är skilt ifrån det där, då har det skett något fel. Nej, vi ska ha trippel lika med 0 där eftersom vi har sörtat det. Ja, inte helt lätt. Så. Vad fint. Yes. Ja, då kan vi väl skapa en databas också då. Den heter väl Create. Create database. Behöver inte ha någon så här if exist, för den ska ju inte kunna finnas. Ja, det kanske funkar. Vem vet? Hur ska man veta om det här funkar eller inte? Jo, query. Så ska vi hitta rätt. POP my SQL i query. Tittar man i manualen på den så returnerar den en mixed. Och tittar man på vad den där return value, här ska vi se, return false on failure. Så här behöver jag faktiskt ha de här. Assert. Det är false. Om den är skilt ifrån false, va? Börja med den, så har vi någonting i alla fall. Det verkar funka. Så den här boolska uttryck är faktiskt ganska svåra att... eller lätta att göra fel på, så ska vi säga. Det verkar så enkelt, men så har man bara gjort någon sån här negation som inte är då. Assert vill ha true om allting är bra. Så. Så är det. Ja, men det där verkar ju funka. Det som är trevligt med att köra det här först nu, det testet, det är att vi kan skapa så att säga, det kallas för kedjade tester. Så de andra testfallen efteråt bygger på att det finns en databas nu. Det är inte 100% klockrent när det gäller tester, för man måste komma ihåg att de här testerna är beroende av varandra. Så när vi ska skapa en tabell sen, det testet, nu avslutar jag det här testet. Så skulle vi kunna... Jag ska skapa en tabell sen, då måste jag köra det testet efter det här. Spara jag undan MySQL så att jag kan använda det i... Så. Ska man göra det här liksom en... Med korrekt testterminologi så är det här ett setup-test nu. Eller en setup-del av ett test som ska köras innan varje deltest. Så. Okej. Okay. Då kör vi nästa då. This should create table. Krok. Gör vi så.
Okej, jag behöver inte göra de här grejerna. Eftersom det testet finns innan och jag numera har en privat okej. Jag ska skapa en tabell och den är ju stort sett som en sån här query. Behöver inte droppa databasen utan vi create table if not. Det behöver jag inte ha för att jag har en alldeles färsk databas. Create table och sen är det tabellnamnet, va? Test table. Och sen ska vi väl berätta vad det är för olika prylar i den, misstänker jag. Och är det vanliga parenteser där? Kan ni den här syntaxen? Och sen är det då typ int pk. Vet ni vad pk betyder? Politiskt korrekt. Jaha. Men även private key. Så har man en vanligtvis så har man någon form av nyckelfält i början av en tabell. Och jag tror jag ska göra så här att jag ska ta upp min fusk. Ja, det kanske det är. Är det namn först? PK int primary key, någonting sånt där. Och sen är det väl auto increment och sånt där. Men vem vet? Det där såg inte rätt ut. Så jag tänker öppna min fusk. Tycker man förtjänar fusk när man live-kodar. PK int auto increment primary key. Kanske är så att de måste ligga i någon speciell ordning. Jag tror egentligen inte det. Sen är de separerade med kommatecken. Så nästa kan man ha på nästa rad. Tycker jag ju det är fint att liksom, ja, men jag använder radbrytningarna så där för att få lite liksom bättre. Vi ska köra field. Och det får vara en varchar. Och så lägger vi in 100 tecken i den. Och sen tror jag det kan vara bra så, helt enkelt. Syntax error. Den går dit. Men allra längst ner så behöver jag en sån där, dumt nog. Undefined variable. MySQL i rad 21. Någonstans har jag glömt. Object of class MySQL could not be converted to string. Okej, men det är den här string. Hanteringen. Create table failed. Skulle vi vilja ha mer information, eller hur? Ska vi se här om inte den här grejen skulle kunna ge oss någonting. Vi kan ju i andra parametern på assert-funktionen skicka med en sträng som kommer ut också. Och det ska vara this man skulle i.
No database selected. Ah, titta där. Så för att få göra en query så måste jag välja en databas. Och då tror jag den heter Select Database. Så vi gör väl det först då. This is SQLi Select DB. Och då börjar jag ju selekta den som jag har skapat här uppe. Det är den som finns antagligen, va? Nu ser ni att samma sträng börjar förekomma på många olika ställen. Kan vara en smart sak och liksom, men jag... lägger ut det i en variabel. Ifall jag får för mig att ändra det på något ställe så kommer jag behöva ändra överallt. Database borde det vara, va? Ingen semikolon. Tack. Du har fel i din SQLs auto increment primary key, vars field varsal. Headline 1. Okej, okay, då tycker jag att det är fel på den här. Create table, tabellnamnet, parentes, pk, int, auto, underscore, increment. Hade jag inte det först? Så osäker på mig själv så jag gör sådana fel. Ja, det är som när man inte hittar kanten heller. Där man. Fantastiskt. Ja, titta där. Alla testen lyckas. Då är vi lyckliga igen. Okej, okay. Nu har vi skapat en tabell. Då ska vi this should add data. Okej. Okay. Jag förväntar mig att de här sakerna sker i en viss ordning. Och nu börjar det börja bli viktigt att det här verkligen sker då. Så must happen in this order. Chained tests. Så det där var ju en sån där, en varning, eller hur? Jag kanske ska skriva warning. Så blir det lite extra tydligt. Okej. Okay. Då ska vi lägga till data. Och då är det så att i vanliga... Vi kan lägga till data med queries också. Men nu kan vi queries. Och det faktum är att när vi lägger till data så vill vi ofta modifiera någon form av... Vi har några fält vi vill lägga till exempel. Och de här fälten de kommer någonstans ifrån. Och så finns det en stor säkerhetsrisk som heter SQL injection. Och då sammantaget det här är att vi kan börja escapa den här strängen som vi ska mata in i queryn som sen ska komma in i databasen. Som skulle kunna innehålla säkerhetsproblemen. Till exempel att den avslutar strängen, innehåller ett semikolon och sen står det drop table. Eller någonting sånt där. Men kanske en parentes också. Jag vet inte riktigt vad som hade passat. Och det hade inte varit så kul om någon kan göra SQL injections. Så sammantaget då, det är att vi ska använda någonting som heter parametriserade frågor. Och det finns i MySQL API:et. Så det är det som är vårt nästa steg att lära oss nu helt enkelt.
Så vi kan skapa en databas, vi kan lägga till en tabell i den. Vi har droppat databasen också. Och nu ska vi skapa parametriserade frågor helt enkelt då. Så. Då finns det någonting som heter prepare. Vi ser om vi hittar det någon. POP SQLi prepare. Här, vi kollar på det exemplet. Ungefär likadant. Och det där har vi redan gjort, så det behöver vi inte hålla på med. Men här kan vi se här. Han anropar prepare på MySQLi. Och här var vi nu. Skicka med en fråga. Och ni ser att i det här fallet är det en select-fråga, men vi ska ha en insert-fråga. Men istället för där den här parametern skulle kopplas ihop. Jag skulle ju kunna liksom slänga in en parameter där, skapa en sträng. Men det är då jag är känslig för SQL injections. Så istället för att bygga den där strängen själv så låter man prepared statements bygga den här. Och då finns det frågetecknet här. Och frågetecknet där byts ut lite senare här mot det som jag hade velat skicka in. Och det där görs på ett säkert sätt. Det är nämligen så att den paketerar den här strängen för sig. Den skapar inte det här SQL-frågan om jag har förstått det rätt. Utan den paketerar den här strängen för sig och säger det här är datat. Så frågan och datat är liksom särskilda. Så först gör man en prepare. Sen binder man de parametrarna som man ska skicka in helt enkelt i frågan. Och sen kör man execute. Och ni kan se när man kör prepare så får man en STMT tillbaka. Ja, då behöver man förstå vad det är för någonting. Men vi tar väl och kopierar lite kod. Kanske inte behöver gå så himla långt. Vi går ner till execute där någonting. Kopierar in det där. Och sen så kan vi väl titta på vad vi ska göra här. Ja, men jag vill inte selekta någonting. Däremot vill jag inserta då. Insert into this test table. Och sen kan vi egentligen bara skriva values, va? Så dålig på den där. Nu ska vi se här. Just det, först talar jag om vilka platser jag vill ha det på. Och då heter ju den här field. Den första PK ska ju inte ange någonting. Den är auto-increment, så den börjar på noll och sen kommer den räknas upp när jag får nya grejer då. Så det är egentligen bara field jag vill tilldela där. Och sedan så har jag values. Och då kommer det egentligen bara ett frågetecken. Där. Fint. Så den skulle jag vilja köra. Sen om vi tittar i API:et för prepare så vill vi titta på returvärdet. False, likadant här då, som är den innan. Assert statement skilt ifrån false. Jag ser att jag använder det där dubbellikamet efter det där utropstecknet. Och då riskerar jag inte jämföra med en nolla som också kan tolkas som false. Så ska ni jämföra någonting använt trippellika med och skilt ifrån med dubbellika med efter det. För att vara typsäkra så att säga. Okej. Okay. Sen vill jag binda en parameter. Och nu är det här för att hämta ut saker. Nej, det är det inte. Det är bra. Så det värde som ska komma in i field, det ligger in i city just nu. Men det kanske inte är något bra namn. Field
value lika med testfält. Kommer den in där och sen så kör vi statement execute. Sen borde jag faktiskt, jag vet inte om ni såg det, att fanns i den här exemplet längst ner så stänger han det här statementet också. Nu är det ju så där att alla de här statementsen då, det stängs när vår förfrågan till servern är slut. Men man ska vara lite rädd om resurser, så det är en bra sak att stänga saker så fort som möjligt. Det är en annan anledning till den här devisen som jag har, att först ska ni hantera alla förändringar. Gör alla insert-frågor, gör alla update-queries och sånt där. Alla drop-tables, om ni nu gör det. Hantera all in-data och sånt där. Och sen så genererar du ut-data. Och i början av den genereringen vill man ju gärna hämta ut det datat ur databasen. Och sen stänger man databasen innan man börjar generera data. För att lämna tillbaka en uppkoppling till databasen till andra användare, helt enkelt. Så man vill ha den där ganska kort tid öppen. Vi ska inte prata om optimeringar för tidigt. Men så är det. Så tänker jag i alla fall. Hopp. Det råkar vara så att bindParam, även om det ser ut så i det här exemplet, så tror jag att den faktiskt vill returnera en boolean också. True på success. Okej, okay, ja, då kör vi en assert runt den. Execute likadant. True på success. Close också. Det där fascinerar mig. Hur kan den misslyckas att stänga uppkopplingen? Antagligen är det så att om uppkopplingen inte är uppkopplad så misslyckas den. Och nu har MySQL i och den ska vara this, va? Fint. Det verkar som att det fungerar. Det händer någonting bakom liksom i det här testet. Men så länge assertsen returnerar true så är vi ganska glada. Nu skulle vi däremot vilja skapa ännu ett kedjat test som hämtar ut data då. Should fetch data. Okej. I stort sett borde jag kunna ha, ja, men i stort sett alla de här grejerna vill jag ju ha. Jag kommer nu köra select stjärna from test table. Och det får nog räcka så. Nu är det ju så där att test table borde också vara en private. Som ni ser, nu är vi tredje gången jag använder den här. Ja, det är dags att skapa en private för den också. Nu ska jag inte längre binda parametrar som ska in i frågan, utan nu vill jag hämta ut data ut ur den här. Så bindParam behöver jag faktiskt inte göra ännu. Däremot så behöver jag göra en till kanske. BindResult, och jag tror att det kan vara så att vi hade det i den här. För jag gjorde väl en select. Bläddrar väl lite. Nu är jag på bindParam. Jag vill ha prepare. Exemplet. Som ni ser, det scrollar en del, va? Efter execute. De gör ju bindParam för att de ska selekta på en viss namn. De gör execute. Så gör de bindResult istället. Och då får man ut de sakerna som jag bett om här. Så om jag skickar in PK och field
två stycken variabler, så kommer de fyllas på med värden när jag anropar fetch. Så det. Det gör man efter execute. Sen är det rätt trevligt det där med att få ut data för en gångs skull. Nu har vi liksom kodat i blindo, känns det, även om vi har tester. Testerna visar grönt, men det känns ju ändå inte så, som att det skulle kunna vara ingenting som har hänt. Eller hur? Så pk och sen field. Och så trycker vi ut de där grejerna där. Och sen cert. Såklart vi kan plocka bort den där printf sen när vi. Ett i sin district testfält. Titta vad fint. Så trots att vi har kodat där i blindo så att säga, det hade vi inte alls för vi hade de här testerna. Och assertsen där kontrollerade att allting fungerade. Så vi visste att det fanns där. Så kan, även om jag är van att koda testdrivet då, eller arbeta från det hållet och skriva de här assertsen och förlita mig på det, så tycker jag ändå det är skönt att få en återkoppling. Yes. Jag tror att det är kaffe, va? Nu har vi kommit så långt. Precis. Vi börjar förstå hur det här API:et fungerar. Vi ser också att det är ganska kladdigt, va? Det är många asserts här. Alla de där assertsen innebär i stort sett att jag ska, om någon av de här funktionerna returnerar false, så vill jag kasta ett undantag. Så om ni tänker då i vår lösning sen, det kommer bli skitmassa av dessa prylar. Men vi tar kaffe först. 20 över 10 är hon nu. Jag tycker vi tar en hel kvart så att ni är ute i solen med er. Ta lite luft. 35 borde det bli då. Jag sätter en klocka.
Härligt, välkomna tillbaka. Del 2, introduktion till mjukvarukvalitet, och vi har en kodningssession idag. Vi har skrivit ett inlärningstest helt enkelt, och jag kallar det för MySQL e-learning test, och hela syftet med testet är att vi ska förstå hur ett API fungerar som vi inte har använt tidigare, och vi ska liksom vi ska veta ungefärligt hur vi ska använda det för att kunna skriva vår implementation. Jag tänker att vi tittar tillbaka. Jag fuskade lite och skrev lite kod när ni var borta, och den raden som jag la till är den raden här nu. Jag stängde faktiskt den här databasen efteråt. Mest för att det här testet nu ska köras tillsammans med andra tester. Jag kommer låta det ligga kvar och köras när jag skriver andra tester också, och då vill jag inte liksom ha massa databasuppkopplingar uppkopplade då. Det är lite farligt att ha den här nere också. Så återigen så kanske vi skulle skriva en warning. Lägger man connection after this. Det finns lite problem med det testet som vi har skrivit helt enkelt, och det är ju det här med den kedjade testvarianten här. Man kan lösa det genom att ha något som kallas för en setup i testet, och sen har man en shutdown av testet också som körs före och efter varje testfall. Vi behöver inte gå så himla långt, utan vi säger att det där är ett kedjat test. Okej, nu körde vi det här i testdelen, och vi kan se att det funkar fortfarande, vi får ingen utdata. Så går jag till och skapat en fil som heter index.php, och det här är ju vår applikation då, till skillnad från själva testet. Det är här vi ska göra någonting. Och min tanke det är att vi har en databas, eller vi har ett mål egentligen att skapa ett persistent lagring av städer och deras distrikt som de ligger i. Jag tänker att det ska vara superenkelt, så får vi bara en enda tabell i den här databasen. Så vi behöver inte ha två kopplingstabeller åt något. Men vi behöver någonting att lagra, så vi börjar i det hållet. Så skapar jag en klass som jag tänker kalla för city.php. Vanligtvis så persistent lagring är oftast någonting som vi gör i modellen. Man kan ha persistent lagring i andra lager. Till exempel om du tänker att i vyn så skulle vi kunna tänka oss att varje användare kan ställa in hur han vill sin vy ska se ut. Jag vill ha mitt fönster med bilden på mig själv nere i högra hörnet. Jag vill ha webbläsaren eller någonting uppe till höger, och så ska jag ha min programmeringsmiljö till vänster. Vad det nu är för någonting. Jag vill ha rosa bakgrund på min profil, vad det nu är för någonting. Själva det här att man kan ha en rosa bakgrund, det är ju liksom bara en visualisering. Därför hör den till vyn. Och därför skulle vyn också kunna ha liksom en persistent lagring. Men en sån uppgift som om vilka användare finns i ett system eller inte, eller hur mycket pengar som ska dras från som finns på vissa olika konton och sådär, det är ju helt klart domänregler. Och att pengarna ska vara kvar efter man har laddat om sidan är ju klart en domänregel också. Så därför den mesta lagringen sker i modellen. Vanligt misstag som man gör det är att man inte har någon modell, utan man har bara lagring. Så det ser man jättevanligt i POP-lösningar. Det vill säga att man har en databas, och så hämtar man ut värden ur den här databasen, och så skickar man dem som arrayer till vyn som visualiserar dem sen, istället för att ha en klass som faktiskt kan lagras där. Jag tänker skapa en klass som råkar vara en datastruktur, eftersom vi hade lärt oss det, och då hade den publika medlemsvariabler.
Så den får två stycken fält. Namn och distrikt. Och då hade jag väl velat kunna göra så här då. Tycker jag hade varit trevligt. Det är liksom, ja, men det är så man skapar. Och då kan den här heta Kalmar. Så. Eventuellt så hade jag faktiskt skapat en testsvit för just City här. Och till exempel, om vi hoppar nu till den då, så hade jag gjort på det här sättet. Det kommer vara väldigt meningslös det här citytestet, men jag gör det mest av princip. Så. Så får testet heta. Nu är det här ett riktigt test istället. Så målet för det riktiga testet är ju att det ska avslöja om det finns en felaktighet i min implementation. Så constructor should store values. Det är liksom vad jag vill. Vad jag vill testa att det verkligen fungerar. Actual city name. Ja, jag, i stort kan jag lägga var som helst. Men jag, Kalmar. Så. Actual city district. Så vad jag vill testa nu egentligen är att konstruktorn fungerar som den ska. Jag har ju ännu inte skrivit konstruktorn färdig. Det kanske ni inte hann se än, men i min modell så har jag inte skrivit någon konstruktor alls ännu. Så alltså funkar den inte, och det är en bra grej. När vi skriver testdrivet så vill vi att testet ska misslyckas innan vi ens börjar skriva implementationen då. Och nu vet jag att det blir ju lite förvirrande när vi just nyss har gjort ett inlärningstest som inte funkar på det här sättet. Men nu tänker jag arbeta lite testdrivet här. Så. SUT stod för System Under Test. Det är alltså den klassen jag vill testa. Så nu har jag redan kört så att säga metoden, det vill säga konstruktorn, och jag får tillbaka ett objekt. Och jag vill nu veta att SUT name är samma sak, trippel lika med den där. Spara den. Kör mitt test. Där blev jag lite orolig, för det låter ju som att det har jag inte ändrat någonting. Kan det vara den lilla Vagrant-maskinen som har dött igen? Strax igång. Där var den igång. Titta, då hittar den inte City istället då. Och det är ju för att den heter inte så, utan den heter
Ja, det är inte där. Det är testet. City test. Så här heter den ju. Model City. Tänker jag fel nu? Model City. Och jag har inte inkluderat City, eller hur? Då förstår jag. Så, nu kan vi se att den failar faktiskt först. Och det här är det som har kallats för red i testdriven utveckling då. Att det är det här jag vill ha. Jag vill att en assert ska smälla först. Alltså jag vill att det är totalt meningslöst att skriva test där implementationen redan funkar. Och det här, det ger mig grönt ljus att ändra implementationen när vi kodar testdrivet. För testdrivet funkar så här. Att först vill vi ha red, det vill säga att vi får ett fel. Sen vill vi, och vi skriver ett test så att vi får ett fel helt enkelt. Vi skriver ett test som visar att nej, men det, du, nuvarande implementation i ditt system funkar inte. Det är liksom det vi är ute efter. Och det är det vi har här bakom. Sedan så vill vi nå green. Och det är att vi gör en implementation som faktiskt fungerar. Den minimala implementationen som fungerar. Och nu ser det ut som att jag glömmer något, eller hur? Är ni med? Men det där är ju den minimala implementationen som gör att testet går igenom. Så nu är vi i stadiet green här istället. Som det heter i testdriven utvecklingen. Det vill säga att vi har skrivit ett test och vi har nu fått det fungera. Nästa steg, det finns faktiskt ett tredje steg som heter refactor också. Och det är så att antagligen så kanske man har fulkodat någonstans på vägen och nu bör vi titta på, har vi någon sån, något dåligt här, någonting vi kan göra bättre och så vidare. Men det har jag inte, eller jag upplever inte det just nu, så att jag tänker istället lägga till ett nytt test. Och det är egentligen vad jag gör, jag lägger inte till helt nytt testfall utan jag lägger till en extra assert. Finns en regel som säger att du ska bara en assert per test och så vidare då. Men vi behöver inte vara liksom så bokstavstroende idag. Vi når red. Vi får alltså felet som berättar att district finns inte riktigt ännu. Vi gör implementationen som gör att district numera, att testet fungerar. Målet då, det är att du kommer aldrig skriva en rad kod i ditt system som inte har ett test. Det är det som är målet med att få först red då. Nu har jag gjort min sån här. Jag hoppas att jag når green. Det vill säga att alla felmeddelanden försvann. Då är jag i green. Då funkar det. Yes. Så nu har jag en klass city. Och nu har jag egentligen kommit igenom den här delen av koden. Det här är ju min index.php. Det är där jag försöker liksom arbeta mig fram till en lösning. Så nästa steg här nu, det är att jag vill att jag ska kunna lagra den här sittin på något sätt. Den här kanske kommer då via data från användaren eller vad som. Såklart jag hade kunnat lägga till regler här nu. Till exempel att namnet måste vara, får inte vara en tom sträng. Det måste vara en sträng till exempel och massa sådana grejer. Skriva tester för det. Men just nu så handlar det inte så himla mycket om testerna utan mer egentligen om den här persistenta lagringen. Okej, men då behöver jag ha någonting som skulle kunna, där, som jag skulle kunna lagra den här i. Och då tänker jag mig att vi har någon form av lagringsenhet för städer. Någon modellklass kanske som kan representera en katalog av städer kanske till och med. Så, hade det varit lite trevligt. Och då skulle man kunna tänka sig att man kan lägga till en stad till den katalogen på det sättet.
Nu ska vi säga Kalmar skulle vi vilja lägga till det. Eller vad säger ni? Sen hade det varit trevligt att om flyttar jag ner det här lite. Om när vi skapar den här citykatalogen här uppe. Där uppe så finns det liksom på något sätt de städer vi redan har haft där. Det vill säga de användare vi redan har lagt till i vår registrering av användare. De finns redan där någonstans i bakgrunden. Och vi skulle kunna hämta ut och lista alla användare här nere någonstans då. Jag skulle väl på något sätt kunna göra en sån här. Så. Och sen kanske en vy som renderar ut det här. Någonting sånt, typ. Så. Hela det här, den sista biten där, borde vi nog skapa en vyklass som gör det, liksom att ja, men vi har hämtat ut och kanske i vår controller hämtar vi ut alla cities, skickar dem till en vy som skapar proper HTML för det där. Jag är lite lat och vi har inte superlång tid på oss idag. Jag vill komma till saken. Ja, men där har vi egentligen ett interface på vår citykatalog som är ungefär det vi skulle vilja ha. Konstruktorn där kommer behöva ta några parametrar till. Men vi kan ju börja med att, om jag nu bara kör det här så funkar ju inte det. Så, det finns ingen citykatalog. Och det där är ju det där top-down-programmerandet som jag har pratat om tidigare. Så vi kan till att börja med skapa de där klasserna. Och den ligger i model. Och citykatalogen är också en modellklass. Det finns ju dock ingen sån ännu. Index. Så heter de ju och sitten heter också så. Okej, nu börjar vi närma oss. Index undefined variable city. Den heter inte city längre, den heter Kalmar. Get all cities. Sen jag skriver ingen implementation av de här ännu. Och sen for each, då får jag inte ut någonting ur den. Jag skulle kunna säga så här att det som kommer ut ur den där är en array. Och då får jag felmeddelandet att jag måste returnera en array. Men jag har faktiskt bara gjort en temporär implementation. Men vad jag ska göra nu, det där är typ den minimala felaktiga implementationen
av City-katalogen. Vad jag ska göra nu innan jag fortsätter det är att jag ska gå tillbaka och ska skapa ett test för den här. Och så först för Add City och sen för Get All Cities. Så vi gör det. Pretty good privacy. Så, public function okej. Vi har egentligen två stycken metoder. Och den första heter addCity. Och den andra heter getAllCities. Och just nu så är det ju lite svårt att veta hur ska jag kunna testa den här egentligen. Vad ska hända i de här? Och så det där med persistent lagring och det också. Vad är den persistenta lagringen? Det är på något sätt det som ska hända. När vi gör addCity där så vill jag att men då ska det ju på något sätt köras den här insert-frågan. Och när jag kör Get All City ska den här select-frågan köras. Och så sa vi att vi vill ha en abstraktion kring det där så att vi skulle kunna liksom köra olika typer av kod där beroende på vilken abstraktion vi har. Så det som saknas här nu för att vi ska både kunna testa det här på ett bra sätt och kunna skriva tester för det. Skriva tester för varje del här. Det är att vi behöver ha någon form av lagringsabstraktion, ett dallager helt enkelt, som den här kan använda sig av. Och så kan vi testa istället att City-katalogen verkligen använder sig av det här dallagret. Det är allt vi behöver göra här. Vi skulle kunna låta City-katalogen själv vara den här abstraktionen. Men vad jag tänker med det är att kanske är så att en City-katalog gör mer än att bara lagra saker. Den kanske kan kontrollera till exempel, låt säga att City kanske hämtar ut alla städer som finns just nu och kontrollerar om det finns en stad som har samma namn. Det kanske inte är det bästa, mest optimala sättet att lösa den add på, men man skulle kunna tänka sig att den funkar på det sättet. Vi skulle också kunna tänka sig att men det finns andra former av sökfunktioner och grejer här som inte behöver gå till lagringen utan kan använda den här Get All Cities till exempel. Så, för att kunna testa den här. Så, nu ska vi se, vi börjar med this. Should add item. Should add city. Vi börjar med att skapa en sån där. Och sen så så jag så att jag jag tror faktiskt inte vi ska göra så grymt komplext i den här. Nej, jag lugnar mig lite. Faktiskt. Vi lägger till en sån här. Och om man har lagt till den, den måste ju förstås vara en model. Då anropar vi egentligen bara den. Jag tror jag gör en förenkling här. Jag testar de här två funktionerna tillsammans.
Så. Gör jag bara ett... ett enkelt test. Kollar att den innehåller en city. Det är nog det enklaste testet jag kan göra. Tror det jag. Är det så att den inte körs? Ja. Should add city i katalogtestet. Kollar vi om testet skapar jag. Nej, det gör jag inte. Så heter den. Titta där. Titta, nu äntligen dyker det upp där. Okej, nu har den failat. Nu kan jag skriva en implementation. Hade jag förevisat testdriven utveckling nu så hade jag bara gjort så här. Eller någonting sånt där. Det är ju den minsta implementationen som är möjligt. Och man kan vara så... man kan vara så ond och så du är tvungen att liksom ha ännu ett testfall. Eller ännu en assert kanske då skulle vi kunna ha då. Ja, det gör vi. Actual city array. Noll, plats noll i den, så namet ska vara, ja. Så, nu har jag liksom sabbat den dumma implementationen som bara returnerar en stad här. Och visst, ni kommer få öva det där i testkursen helt enkelt. Okej. Nu skulle jag vilja lägga till en stad. Och den staden har den. Förlorade mitt nätverk. Så nu vill jag komma igång igen då. Och jag skulle kunna returnera den här. Så. Problemet med den lösningen är att den inte är persistent. Så då skulle jag vilja ha ett test nu som verkligen kontrollerar att saker och ting är persistent. Skulle man kunna tänka sig så här att jag tror vi gör så här. Should keep cities between persistent. Skapar en katalog som jag kallar för cut. Cut. Skapar en ny katalog. Det här är egentligen bara, jag skapar en katalog, lägger in sakerna i den katalogen, skapar en annan katalog och ber om alla städerna. Och det ska ju fortfarande vara samma pryl i den där. Och den kör jag inte.
Okej, jag fick 0 tillbaka. Det var inte så himla bra. Ett felmeddelande räknas också som red faktiskt. Om man nu vill vara så. Så att här kan vi skriva. Lika med array. Rad 33. Det är ju faktiskt den här då. Okej. Nu behöver jag ha en persistent. Visst, nu, jag skulle kunna lagra saker och ting i sessionen eller på andra ställen nu. Men nu börjar vi liksom närma oss att vi behöver faktiskt lagra någonting här på riktigt. Så vad jag skulle vilja göra är att ja, men om det kommer in en möjlighet att lagra någonting persistent här då. City Data Access Layer här. Då skulle vi kunna... Det kanske skulle kunna lösa det hela. Så kan den ha ett API till exempel som lagrar någonting i databasen. Den här Citydalen här, eventuellt skulle den kunna ha en få ett settingsobjekt också om man nu vill ha det. Om man vill ha olika settings i testerna än vad man vill ha i index. Jag kommer låta det vara samma databas och sånt där. Och vad man gör då, det är egentligen att de här kommer inte vara static längre, utan man skapar ett sånt här, en instans av den här, och så kan man ha en annan instans i testklassen, eller så require man en annan testfil i test, en annan settingsfil i testet helt enkelt. Okej, nu kommer in en citydal och just det, och det ska ju vara en... Så här gör vi. Det är en city database. Och det är den som kommer in här som en dataaccesslager. Och citykatalogen tar den i sin konstruktor. Och den här nere, den ska ta samma objekt. Och den kan lagra undan sådana. Det blir jättebra. Kommer vi veta att okay, vi har ingen sån city. Och den kommer inte veta vad det är för någonting ändå, för att jag måste någonstans require den. Och semikolon. Så behöver vi ha själva interfacet också. En sån ska vi ha också då. Jag ändrar implementationen. Jag designar ju det här under tiden jag skriver koden. Det är därför det är lite extra förvirrande. För inte ens jag vet ju hur saker och ting ska funka. Citydal, det här är abstraktionen som ska kunna bytas ut. Så att vi kan ha flera olika typer av citydal. Och den ena typen kommer vara en databas och den andra en fil. Så då ska den här, den är inte extendar inte utan implements. Så. Varför hittar den inte den? Måste ju vara att den finns ju där.
Den måste komma innan. Kanske. Citadel. Kanske är så att vi ska ha de här innan testgrejerna också. Borde det spela någon roll? Jag tror inte det egentligen. Det är model båda två. Den heter verkligen så. Ja, jag bara, eftersom jag inte vet vad som händer så testar jag mig fram då. Kan det vara min Vagrant-maskin som har kraschat på något sätt? Jag tror förresten att min laptop har tappat internetuppkopplingen. Så jag har nog ingen, jag har ingen koll på chatten. Ja, då så. Men det kanske är så att ni ser chatten, eller? Mm. Var det inte något med namespaces i Citadel? Säger de. Titta där. Vad ni är skarpögda. Helt fantastiskt. Okej, vi har fortfarande vårt fel. Fortfarande våra search som gör. Och det kan vi fortsätta att bygga på nu då. City-katalogen. Testet nu. Har vi faktiskt skickat in en sån här Citadel-objekt. Och det råkar vara en City-database som jag skickar in från testet. Men City-katalogen här i dess konstruktor så ska den ta en instans av interfacet då. Och det är model Citadel. Så. Och vi kan se att när jag skapar min Citadel i de andra testerna då, på rad 12 var det. Här uppe, Citadel-katalogen, så måste jag också ha en sån här Citadel där. För att få göra det numera. Nu har jag ändrat interfacet, så ni ser att jag behöver ändra på tester som redan finns. Okej, nu är vi tillbaka och har en fortfarande ett felaktigt test. Vi har fortfarande inte någon persistens bakom det här. Men det vi har gjort nu är att nu matar vi ju in ett objekt av en som uppfyller det här interfacet Citadel. Och det objektet kan vi börja använda i våra metoder här nu. Till exempel skulle vi kunna säga så här då att byter ut den här fåniga implementationen mot den. Och this kanske det måste vara. Kanske så här, ja. Och this så där någonting. Och nu ser vi att det här interfacet Citadel börjar fyllas på med funktioner som vi behöver ha.
Just det, det är ju ett interface, så vi ska inte ha någon body på dem såklart, utan så här ska de se ut där. Och nu hjälper ju felmeddelande och så här och berätta då att eftersom den här klassen, den verkliga city database, nu ska vara en citydal, ska uppfylla det, så måste den också ha de här två metoderna i sig. Annars är den ingen sån, annars uppfyller den inte det interfacet. Så att de här två metoderna behöver finnas i citydatabasen också, och här inne ska vi fylla dem med funktionalitet också då. Och den ska returnera en array. Så måste det vara. Okej. Den behöver ju också vara, visa vilken. Gjorde inte någon större skillnad. Okej, då är det egentligen att börja implementera den här. Och nu har vi ju vårt MySQL learning test för att, som kan hjälpa oss med det. Att hantera det här. Så för det första så inser vi att men vi kommer ju behöva ha någon form av databas här. Och den databasen eventuellt är delad med resterande applikation. Så en sån här instans skulle kanske må bra av att ha en public function install eller liknande. Skapa databas och tabeller om det inte finns. Är ni med? Så eftersom jag ändå ska skapa den där databasen, jag har inte den databas för, som jag ska använda till det här projektet. Jag ska ändå skapa tabellerna. Istället för att göra det i något administrationsgränssnitt och glömma bort hur man gjorde det där, så skulle jag faktiskt kunna peta in det där i koden. Jag vet ju hur jag gör det med den där queryn. Det är ju stort sett att kopiera. Ifrån den här då. Should create DB. Ja, det är ju i stort sett en sån här som jag behöver ha. Vi skapar dock ett test. City database test.php. City database test. This should create DB and table on install. Det var lite för långt. Okej. Så skapar en instans först av klassen. SUT lika med new. City database. Så. SUT. Install. Och sen behöver jag ju veta någonting mer här då. På något sätt behöver jag hämta ut den där delarna. Och eftersom den här nu är ett API-test så skulle jag ju faktiskt kunna kolla med en SQL-fråga mot databasen att det här verkligen har skett då. Det är inte...
om man nu pratar testdriven utveckling, så hur man vill hantera det här är egentligen med hjälp av någonting som kallas för mockning och beteendetester, där man kollar, har query anropats med rätt typ av fråga? Men jag tänker inte gå dit, och jag var på väg dit innan, om jag verkar lite förvirrad här, men för det är så jag brukar testa nämligen. Men vi ska inte gå dit, vi ska gå dit i nästa kurs istället. Så istället för att göra det, så tar vi och tittar på det här MySQL Learning Test. Kan vi använda någonting av det här för att till exempel den där raden skulle vi behöva. Och sen så skulle jag vilja att finns det inte bara en ja, men du, om man gör så här. Om jag väljer den databasen som den väl skapar där inne, då borde ju borde jag få ett felmeddelande om den där inte har gjort den delen som den ska göra. Så det låter som ett hyfsat test i alla fall. Så stänger jag den databasuppkopplingen sen då. Så jag låter den installera sig, och sedan så så behöver jag ju veta här vad den ska heta. Och jag tänker faktiskt säga till att men det där ska ligga i settings. Så. Vi behöver se till att det här testet körs, och helst innan de andra nu. Anledningen till det är att de testerna genererar massa felmeddelanden, och det är inte med de problemen jag arbetar med just nu, utan nu arbetar jag ju här nere då. Class city database not found, och det är kanske inte så konstigt för att jag har inte inkluderat den än. Och test city database, där ligger den inte, utan den ligger model. Test city database not found i test, den ligger inte där. Den heter city database test. City database test är den jag ska require också. Det finns inte ännu en database name, och nu behöver jag hålla saker rätt i mun, så att jag verkligen lägger in den här i först. Ja, så att inte den här saknar en massa parametrar. Och default databasnamnet, ska vi komma på någonting bra då? Cities. DB. Sen är jag tvungen att ha den här i min verkliga version av den här också då, som är den skarpa som inte hamnar på GitHub. Och här kan vi se att det är city-katalogtestet vars felmeddelanden kommer ut, och det är egentligen inte det jag är intresserad av just nu. Nu är jag ute efter de andra. Och det borde ju det borde ju vara så att den här jag ska ha inte skapat en instans av den här, va? New city database test. City database test. Den kör den här. Jag gör så här för säkerhets skull. Kanske är så att den returnerar falskt. Kan ju vara så. Eller att jag får ett fel när jag kopplar upp mig. Jag har ju i stort sett inte tittat på den där raden skulle jag nog behöva ha.
Så vi kollar att jag verkligen får en uppkoppling. Det borde ju fungera. Men den här, den borde ju faktiskt returnera true ifall det lyckas. Men false borde den väl returnera ifall jag inte, ifall den databasen inte finns. Det är i alla fall vad jag tror, men det verkar inte vara så. Då kanske SelectDB inte funkar som jag trodde att det funkade. Skulle man ju kunna återgå till den här learning-fallet här. Det kan ju vara så att man kan selecta någonting som inte finns ännu. Men du, jag vände nog den där asserten, så kanske det var. Assert, den ska vara true menar jag. Så ska det ju vara. Den ska returnera true. Där får, nej. Inte riktigt hemma än. Vilken rad är det då? Rad 40, jag förstörde någonting här. Jag blir så förvirrad av de här radbrytningarna. SelectDB, det anropet slutar där. Asserten slutar där. Sen kommer en sån. Precis, assert, SelectDB failed. Ja, då är det inte så konstigt för det finns inte en sån tabell ännu för jag har inte skapat den. Ja, är det någon som tycker att det här är lite omständigt, mitt arbetssätt? Inte så farligt. Alltså, det är ju lite så här testdriven utveckling är. Att man skriver ett litet test och så arbetar man sig fram i så här mikrosteg hela tiden. Och det går ganska mycket snabbare när man inte behöver ta alla omvägar och behöver förklara allting man håller på med. Men vi ska skapa en databas och tabeller i install helt enkelt. Återigen så har jag ju min lösning redan i det här inlärningstestet. Så vi tar och kopierar den. Och så går vi till min City Database. Och här kan vi ju se lite vad vi behöver för någonting. Insert där, tack. Asserten vill jag inte ha här. Utan istället så vill jag ha en felhantering som vi pratade om igår. Jaha. Det ska inte vara this database name utan det ska ju vara den där som sitter i settings. Vi skulle kunna köra parametriserade frågor även här. Men jag gör inte det för databasen. Just den här raden är ju inte någon användare som matar in någonting då. Create database if not exists. Tror jag lägger till det. Och så vill vi ha mellanslag och sen kommer database name. Och det var väl så den hette, ja det var det. Okej, okay, då ser vi ett behov av att ha en MySQLi-objekt. Jag rekommenderar att skapa den i konstruktorn. Återigen så kan jag gå till mitt inlärningstest. Se hur detta fungerar. De här två bitarna behöver jag ha. MySQLi. Skapar jag. Jag skapar en privat metod. Inte en metod utan en variabel.
Det där borde funka precis som det gör innan. Istället för den här, assertion, så if connect error lika med 0, lika med skilt ifrån 0, är det va? Throw new exception, connection failed, jag hakar på felet och sen behöver jag ha en slutpryl där då. Efter konstruktorn är körd så kan jag köra min install och sedan så ser vi ett behov till. Vi behöver ha något close någonstans för att kunna göra det här. Jag kan ju köra utan först. Bara för att få bort lite av problemen som jag har orsakat då. Det var en if-sats innan. Model settings not found in city database. Den ligger inte i model utan den ligger i roten. Jag måste ha en liten sån där. Titta. Fantastiskt va? Efter så mycket modlande och grejande så kan man liksom få någonting som funkar. Egentligen så de andra delarna här är ju i stort sett, ja, men kommer vi göra samma prylar igen här då. Så vi kan skapa ett test för att lägga till cities och hämta ut dem där. Och sen kommer jag kunna klistra in saker i den här. Men någonting som vi har märkt här nu det är att det blir väldigt mycket sådana här if-satser. Och de där if-satserna är ju lite jobbiga. Och de är jobbiga för att när jag ska göra många anrop efter varandra. Och det kommer vid de här parametriserade frågorna. Det såg ganska okej ut i vårt test. För där hade jag en massa asserts. Nu ska vi se här. I den här. Ni ser alla de här asserten blir ju stort sett en if-sats istället. Det kommer betyda, om vi nu går till min fusklapp här. Att cities database. Varje sånt här anrop här skulle behöva ha en if-sats där det kastas ett undantag. Och det betyder att det här som då kunde vara 8 rader är liksom 24 rader istället. Så vad jag gjorde då det är att jag wrappar hela MySQL istället. Då har jag gjort så här. Så att eftersom det här API:et inte funkar som jag vill ha det med den typen av felhantering som vi vill ha så har jag wrappat det. Jag har skapat en egen klass och i stort sett så tar den en och ni kan se i konstruktorn där så jag tog en settings. Jag gjorde inte riktigt likadant som här, som vi har gjort. Men den skapar en MySQL-objekt och så lagrar den det. Och sen har den i stort sett en metod för varje metod som finns på MySQL-objektet som jag använder. Till exempel query. Kan ni se den på rad 13. Att det kommer in ett SQL-statement där. Och sen körs det på det här interna MySQL-objektet. Och sedan så kastar jag ett undantag istället för att returnera någonting. Så jag har liksom wrappat in deras. Adaptat det till, till mitt sätt att hantera saker och ting på. Och därigenom så har jag fått mycket renare metoder när jag kopplar upp mig till databasen. Och det är ju framförallt de här med parametriserade frågor som gör det hela lite, lite jobbigt. Men med det här nya wrappade interfacet så blir det lite lättare då. Och ni kan se att jag har ändrat lite på syntaxen på vissa saker så select underscore db, så där formar inte jag mina metodnamn. Så då kallar jag det för select database istället med mitt sätt att hantera. Men i stort sett alla de här ser hyfsat likadana ut. De har en if-sats och kastar ett undantag om det är false, liksom, som, om det har skett något fel. Och jag faktiskt hämtar ut rätt typ av fel i de här också så att jag får rätt felmeddelande. Och det hamnar som message i det här exceptionet som kastas. Det finns, eftersom MySQL, när man, nu ska vi kan hoppa till vår kod igen.
När man gör en sån här prepared statement så får man ett statement-objekt tillbaka. Det här är ju ett av de där få delarna av POP:s API som är objektorienterat. Vi får faktiskt ett objekt tillbaka där och det ska man anropa en massa metoder på. Det var inte riktigt lovt i meter, va? Någon som kommer ihåg? Eftersom det är på det sättet så var jag tvungen att wrappa det objektet också. Så vi kan bara lite snabbt titta på det. Och då var jag tvungen att få in MySQLi-objektet och sen kan jag skapa ett sånt här statement-objekt. Se hur lat jag är. Jag har inte ens skapat privata medlemsvariabler till de här. Sen skulle kunna läcka ut. Det skulle ju vara såklart private MySQLi och private statement där uppe. Men till exempel prepare ser ju precis likadan ut som de andra grejerna. Sen bind param och bind result, de är väldigt speciella, de metoderna. Så här finns det lite magi här inne. Och ni kan se att jag har så här array unshift och call user func array och grejer. Är ni intresserade av det här kommer koden ligga uppe. Så får ni ju importera mina filer i ert projekt. Men det ska ju tydligt synas att det är mina filer. Så att inte ni visar att men det här är jag som har skrivit det här. Så ni kanske får lägga till author Daniel Toll där uppe. Och hur ni ska hantera då extern kod i era projekt. Nu vill jag så här, och projektet menar jag då Lab 4. Den externa koden borde ligga i en egen katalog. Någon form av, dyker inte upp i huvudet på vad man brukar kalla det, men dependencies eller någon sån katalog. Det finns ett speciellt namn i POP-världen. Någon som koll på det? Som inte jag kan hitta. Common är ju egentligen på något sätt, ja, det skulle kunna vara common, men common för mig i alla fall är dina generiska metoder som ditt eget bibliotek av generella metoder liksom. Uncommon. Jag ska se om inte jag har någon. Vendors lägger jag i. Det kommer från någon sån här importera beroenden grej. Men en gång till. Leverantörer, precis. Så att kod som extern vill jag att ska ligga i en katalog där det tydligt syns att det här är extern kod och inte den som ni har skrivit. Så att inte jag gör en kodsökning på er kod och hittar att det är någon annan som har skrivit den här. Och bara en liten reminder då att vi faktiskt stängde av en student förra året så på grund av detta. Men alltså om man typ kör så här MySQL i 24S. Och sen det är ju visst i typ sätt man skriver det här på. Och sen sitter du och skriver såna här kort, blir det förmodligen ganska lik många andra som har skrivit liknande. Okej, så jag får frågan så här. Om man nu tar, använder man MySQLi så kommer man antagligen skriva MySQLi på ett visst sätt. Och kanske ganska likt de exempel som finns där ute. Och jag menar, den koden som jag har här, ni såg ju att jag klistrade ju in kod liksom. Men sen så adaptade jag den till vårt sätt att hantera det hela på. Och det tycker jag ni ska göra också. För annars kommer ju ni ha, liksom stycken i er kod som är den här inklistrade koden som skiljer sig från kodstandard och hur man tänker, så ni inte har era egna namn, så översätt den koden. Och jag menar, ja, den här ordningen som man anropar kommandon på, ska se om vi hoppar till den här. Det är mycket möjligt att era exempel kommer se ut precis som den här. Men ni behöver inte ha dem där med. Kopiera den, lägg den ovanför det stycket. Då är det tydligt så här, men jag har tagit den här koden från den här. Dessutom är det rätt bra, om ni nu plockar kod till exempel från Stack Overflow, där all kods moder. Plockar man kod därifrån så är det ganska vanligt att man vill komma tillbaka dit.
För det kan ju vara så här att den koden som jag plockade, det var inte den bästa lösningen för mig. Och posten under som inte riktigt har lika många likes, den kanske är den lösningen jag borde ha. Eller jag vill se, finns det några kommentarer på den här posten där jag plockade min kod? Och klickar man på de här... Nu ska vi se. Klickar man på någon här så kan man, får man ju en länk till honom där precis. Så då kan man ju se vilken postning det är. Så gör så specifika länkar som möjligt då. Och jag ser det som en del av min dokumentation att ta det. Ja, men jag har lärt mig det här. Jag slänger in den länken även i koden. Ja, precis. Just när det gäller den här koden så har jag kanske skrivit MySQL i under några år. Liksom. Så då känner inte jag jättestort behov. Ja, gick det bra att hänga med? Det kanske inte blev så jättemycket kod skriven och kanske inte så mycket som funkar i stort sett. Men det finns ju ett arbetssätt och det var ju mycket det som jag ville visa då, det här arbetssättet testdrivet är att red, green, refactor. Refactor gjorde vi inte speciellt mycket, men att först skriva ett test som misslyckas, det vill säga vi får ett felmeddelande ut, vi vill ha det där felmeddelandet. Sen gör vi någonting så att det lyckas. Vi kan vara så elaka så att vi gör en sån här minimal förändring för att tvinga oss att skriva ett nytt bättre test. Det var lite så här dummy implementationer och grejer. Mer om det i testkursen. När vi skriver koden som för att lyckas då. Så kan det ju vara rätt bra. Några saker som vi gjorde det är att vi abstraherade. Skapade ett sånt här interface. Som en katalog använder sig av interfacet. Och nu verkar det ju bara som att den passar saker här. Och det är för att jag inte har någon funktionalitet ännu i min katalog. Jag skulle mycket väl kunna ha regler som finns här. Till exempel vilka städer får läggas till. Och om vi säger att det här är er användarkatalog istället. Om vi översätter det här till er labb. Till labb 2.4. Så skulle det här kunna vara er användarkatalog. Och här skulle man till exempel kunna ha en metod som heter doLogin. Som tar en user credentials. Och den i sig... gör ju ingen förändring i databasen. Den i sig kommer ju då be att ja, men jag vill ha, finns det någon användare som heter så här i databasen? I så fall vill jag ha ut den. Vad har den för krypterat lösenord i databasen? Eller på fil? Om jag krypterar envägskrypterar, jag ska inte säga kryptera, utan det heter hashat lösenord. Om jag hashar mitt lösenord, är det samma som det som du hade i databasen här? Och det kanske finns andra saker. Vid registrering av användare så här är... Finns alla de här sakerna med här? Lite try-catch kring skapandet av objekt och sånt där. Det är också sånt som kan finnas här. Så det här är egentligen det första lagret. Och sen under det så finns ju någon datalagring. Och den hade jag abstraherat. Citydal här. Den hade två metoder. Vi skulle kunna göra den här i en till filer istället. Jag ska visa i prepare så hade jag också en abstrakt basklass är det i det här fallet. Och den hade install, remove, save. Det var vår add då. Get all cities och get cities from district. Alla de metoderna måste en sån här datalagringslösning uppfylla. Sen hade jag en metod som var en sån här. Ja, men den kan populera och det kanske låg på, lite på fel ställe egentligen. Som jag la dit. Sen har jag två stycken implementationer. Vi kan se den ena då, en Cities Database. Den uppfyller det där. Den kopplar upp till databasen. Jag har sparat undan alla frågor i början av den. Så att de är ungefär samlade. Och sen finns ju alla metoderna implementerade. Sen hade jag File Storage. Ni kan se att den är ganska mycket kortare än den andra lösningen. Den har istället en folder som kanske borde ligga i Settings. Den installerar också saker, kollar ifall foldern inte finns, i så fall skapar den med My Directory. Den plockar bort alla filerna som ligger i den där foldern. Den plockar inte bort själva foldern just nu. Den kan spara filer, spara sådana här cities till filer. Den kan hämta ut alla filer, alla cities, kan hämta ut alla cities i ett visst distrikt. Då hämtar den faktiskt alla cities och sen kollar den när är det rätt distrikt bara. Och sen så har den en privat metod. Så jag kan byta ut de där två implementationerna. Och jag tror att i stort sett så är det att
avkommentera den raden och kommentera den raden som skiljer sig åt. Mellan att byta ut dem vilken version. Yes! Ja, bra jobbat på att lyssna hörni. Inte helt lätt att hänga med när det rullar kod fram och tillbaka och jag är så förvirrad, men vi har en deadline den 29 och se till att det är faktiskt ganska många som inte hade gjort en första test mot systemtesterna. I alla fall inte med sitt användarnamn. Så gör det så slipper jag vara orolig för att ni inte har testat någon gång. Det kanske är så att ni använder det här XX222XX eller vad det nu heter. Användarnamnet som står som default där. Men använd ert eget användarnamn. Det är bra för mig att kunna se att ni är på banan. Ligger ni på runt 30-40% så kanske jag vill kontakta er och höra liksom, men hur går det? Behöver ni någon hjälp? Liksom? Så se till att göra, har ni inte kört systemtestet, det automatiska systemtestet, så skulle jag säga att men ni måste göra det idag, annars ligger ni nog rätt risigt till. Det är svårt att klara den här labben eftersom det är det som avgör om ni klarar den eller inte. Det är svårt att göra det i efterhand. Liksom. Då kommer ni ha sitta rätt dåligt till. Så. Yes, så det är ju jobba stenhårt med A2 nu. Och där gäller ju, procenten är ett betyg och 50% ska man ha för lägsta möjliga godkända betyg. Yes, så hörs vi på Slack. Ha det bra.